Ja, välkomna. Idag befinner vi oss i Sankta Eulalia, en vacker strand lite öster om Albufeira. Och jag står här och målar med mina 3 målarkompisar här. Och det vi ska måla idag är en bit av de här klipporna och höjden här borta som ni ser här. Med lite träd, lite vatten slår in, lite av stranden ner till där också. Och som ni ser så zoomar jag in lite grann också för att man ska inte måla för stora grejer, för mycket när man målar. Man ska helst fokusera på en liten bit som lite längre fram sådär. Jag har även gjort en liten snabb skiss som ungefär jag tänkt med de 2 klipporna och lite träd och var horisonten ska vara. Här är mitt staffli och mitt akvarellpapper. Jag kommer först rita upp det här med en rätt så mjuk blyertspenna. Jag har min skiss bredvid så jag tittar på den också så jag får en bra komposition. Horisonten placerar jag 2/3 upp på pappret ungefär. Och drar en rak linje så att den inte lutar, det är viktigt. Sen börjar jag rita lite grovt ungefär var de olika sakerna ska vara. Jag har det här trädet som jag tycker är en viktig del av bilden också. Jag försöker forma dit klipporna ungefär som de ska vara. Det är den bortre klippan, här har vi den hitre klippan och det här framför oss nu. Som ni ser så markerar jag ungefär bara sakerna ska vara. Jag tecknar dem inte, det blir ingen teckning jag gör det. Jag ska ju inte måla på en färdig blyertsteckning här. Jag ritar i de där 2 träden som finns där framför det stora trädet också. En liten pinneträd lite längre bort där. Sen markerar jag med blyerts lite de här mörka partierna för det kan jag göra med blyertspennan, ta i och lite svart eftersom jag ändå ska måla där över med rätt mörk akvarellfärg så gör det ingenting om blyertsen finns där under. Och det är lite lättare att få se kompositionen på så sätt. Ska även göra en bit av stranden här nere och då drar jag med pennan för att få riktningen på vågorna här då, så det stämmer. Här går det en person. Det kan vara kul att ha med en person på bilden också. Jag placerar honom här nere på stranden här. Fukta pappret först för solen lyser på pappret och det är risk att bilden blir lite för mörk när man målar i solkänsla. Men jag har hittat ingen möjlighet att hitta skugga idag. Jag lägger koboltblå överst. Försöker ha rätt så kraftigt här. Och jag lägger på rejält mycket uppe. För att komma spädare med lite vatten sen nedanför där och vill få en liten toning på himlen lite grann. Så den är lite kraftigare längre upp. Det här kommer att blekna sen när det torkar. Ungefär 30% brukar det försvinna bort när det torkar. Så jag tar lite, samtidigt som jag tar lite vatten så tar jag även lite mer violett i färgen. Lite Alizarin Crimson kan jag i. Så jag får en liten lila ton samtidigt som jag förändrar den lite mer där. Ända ner mot horisont. Jag målar över trädet och klipper allt upp. Himlen får vara hela vägen ner. Jag kan inte börja med träden här nu utan jag måste börja måla där det är torrt och låta himlen torka innan jag kan måla de träden. Så jag tar och målar på de här klipporna här nu. Och de är väldigt ljusa i överkant så att jag kan faktiskt måla vattnet efteråt och lämna en vit kant upp till på de här. För de är så pass belysta upp till klipporna så att det kommer att fungera bra tror jag. Jag varierar färgen lite grann här, lite kraftigare och lite rött i färgen ibland så jag får variation på klipporna till det så det inte blir enfärgat. Ljusockra är den färg jag använder mest här. Jag målar nu alltså de solbelysta delarna av klipporna. Sen när det här torkat kommer jag på att lägga skuggfärgen efteråt. Så att jag målar solbelysta klippor över hela ytan först. Så jag inte skiljer på dem. Därför blir det en väldigt
rätt så enfärgad yta. Men för den skulle måla inte enfärgat här, utan försöka ändå variera här lite grann. Den här stranden är ju fin och den är ju också väldigt ljusockra. Och jag kommer att måla den med väldigt ljus ockrafärg längst upp. Så tar jag upp och kör lite kraftigare allt som jag kommer längre ner i hörnet här. Jag får lite skiftning på den också så den inte blir enfärgad. Ta lite mer burnt sienna i hörnet där också för att mörka ner den ordentligt. Där kommer det med lite rött också. Nu tänkte jag måla vattnet där borta. Och det är lite blött, det ligger en liten fuktig rand där. Så jag tar en torr pensel och suger upp den först. Så det inte blir allt för mycket vatten där. Sen tar jag och blandar ultramarin och även lite cerulean i den här färgen. Väldigt kraftigt lägger jag bort över horisonten. Den är ju väldigt mörk där. Och nu gör jag precis som jag gjorde med himlen, att när jag kommer neråt, längre ner, så tar jag och gör en lite mer vatten i den så den blir lite ljusare. Jag tar även med lite cerulean i färgen nu så att jag får en liten grönare ton på vattnet. Jag har inte samma färg hela vägen. Det är knappt att det syns, men det är viktigt att få de där skillnaderna hela tiden. Nu blandar jag lite koboldturkos i den här med den blåa också, så jag får ännu mer grönare ton på vattnet där. Jag målar lite försiktigt runt den här klippan nu också. Jag vill inte att det ska komma någon grön färg på den, utan den ska ju faktiskt ha sin ljusockra färg sen när jag målar den. Här går jag och blandar lite mer blått och här gör jag lite skimra som det heter. Jag drar väldigt snabbt med penseln och får lite vita blänk så här på grund av att pappret är lite knottrigt. Nu tar jag lite alizarin i färgen, så jag varierar nu så att vissa skikt är lite blåa, vissa skikt är lite grönaktiga hela tiden här. Det är inte samma färg. Och lämnar rejält med vitt så att det är lätt att det blir helt enkelt för lite vita ytor när man gör det här. Klippans form blir lite otydlig i och med att vattnet också är lite otydligt där, så att mot klipporna så kommer jag förstärka lite grann och måla en tydligare vattenlinje så att man ser tydligare klippans form där genom att lägga lite mörkare vatten precis nära klippan där. Nu tror jag inte jag törs göra mer på ett tag, för jag tror att det här ska få torka nu faktiskt ordentligt innan jag går på och målar nu på den här ljusockra färgen jag har där. Sådär. Jag tror det här är torrt nu. Jag drar med handen på pappret och känner jag att det är torrt. Torkar väldigt fort i solen. Nu är himlen också torr här uppe och då kan jag faktiskt måla det här trädet där uppe. Och då har jag blandat grönt med hjälp av lite ljusockra och koboldturkos. Blandar i även lite ultramarinblått och lite alizarin ibland för att få lite variation på den.
Försöker rita av trädet så gott det går här med lite slumpmässiga streck. Det är mycket luft i trädet där. Det är mycket grenar och grejer och varv och sånt där. Jag ser några stammar här från de här pinjeträden också. Så att jag drar ett par tunna streck rakt ner här och låter himlen lysa igenom bakom, så får man en liten trädkänsla där borta. När man gör stammar så här så är det viktigt att man inte gör dem för tjocka. Bättre med lite för tunn stam istället. Innan färgen på träden har torkat lite så går jag in med lite ultramarinblått och lite ljusockra som jag blandat för att få en lite mörkare variant på vissa ställen. Och låter det flytta ut så jag får en skiftning på träden hela tiden. Stammen har varit lite lång. Jag tar en papperstuss och helt enkelt kortar av den lite grann. De här andra två träden som är längre ut på udden här kan jag faktiskt bara göra genom att trycka till med penseln, med långsidan från penseln här, så får jag en liten plym av barr. Och inte för tjocka stammar nu. Väldigt tunna ska de vara. Nu tänkte jag måla skuggorna på klipporna här då. Och då målar jag inte över allting. Jag låter hela tiden det här första lagret jag gjorde lysa igenom. Lägger lite grön här för att markera att det är lite beväxtning på vissa klippor här. Men hela tiden får den ljusa färgen bakom skina igenom på vissa ställen. Klipporna är väldigt mörka ner till. Det är viktigt att jag tar väldigt mycket pigment när jag målar nederdelen på klipporna. Man kan till exempel först kan man måla hela klippan med en färg, så tar man kraftigare pigment och lägger in ner till så man får en liten skiftning där så man inte får enfärgade klippor.
det ligger lite stenar på väg ut till den där klippan där ute också. Så vi kör lite små stenar i vattnet, varierande i storlek. Och sen kan jag måla då även klippan här nu och göra den lite ljus upp till, lite mörkare ner till. Och sen lite mörka stenar kring den också. Nu tänkte jag måla den övre klippan här med lite träd och lite grönt upp till och skuggorna ner till där. Jag börjar med det gröna. Det ser ut som att jag använder en olivgrön eller en sopgrön eller sånt där, men det är faktiskt alltid, alla mina gröna är blandade av ljusockra, lite ultramarinblått eller cerulean, kanske till och med koboltgrönt kan jag blanda in för att få fram den. Även lägga lite bönstena i den för att få den lite gråare också. Jag lämnar ljusa hål ibland så att den här första lagret jag på syns igenom på vissa ställen. Nu tänkte jag måla de här skuggorna som ni ser på klippan här. Så låter det ljusare kvar och så lägga på lite tunna stråk av lite mörkare färg, lite rödare färg. Man låter hela tiden det första lagret synas igenom. Lämnar också en ljus kant på ovansidan så man får känslan av att de är solbelysta. Här ner till tar jag riktigt kraftigt med pigment. Nu har jag blandat i bönstjärna i färgen också. Det är väldigt tjockt med färg. Så att det verkligen ska bli en skiftning hela vägen ut.
stenarna fortsätter ut i vattnet här, och det är ju viktigt att man varierar sig väldigt mycket. Vissa stenar är små, vissa är lite större, vissa är jättesmå. Så att men det gäller inte att lika över hela, utan man måste verkligen variera sig i formerna och storlek här. Det ligger ju också några klippor ute i vattnet där. De ska jag försöka måla dit med lite mörk bönsienna och ultramarinblått. Målar även de här stenarna här, och ibland kan man gnugga till med fingret för att mjuka upp kanten lite på dem på vissa ställen. Var försiktig och inte måla över allt för mycket av det vita man har lämnat i första lagret man målade. Det här vattnet som slår upp på stranden så här, så mörknar ju sanden lite grann när det är fuktigt så där. Och det tänkte jag måla här och lägga på ett tunt lager med lite lila ton så där. Lite flödigt. Lite över den där gubben som jag tänkt placera där också. Det nedre högra hörnet tycker jag är alldeles för ljust. Här vill jag mörka ner ordentligt. Och då använder jag bönsienna och ljusockra och kanske till och med lite ultramarinblått i färgerna. Så mörka ner ordentligt.
Den fuktiga sanden blir lite för torr, så jag tar och lägger på ett lager till här nu. Lite kraftigare färg. Verkligen att det där ska synas. Det är mörkare sand just där. Det här är ju personen som jag tecknade dit när jag skissade. Det är torrt där redan, det torkar så snabbt så jag kan faktiskt hitta dit henne på en gång. Nej, nu är de två. Det kanske är bättre att göra två personer istället. Det är viktigt att få en liten tunn skugga på dem också, inte göra för mycket. Liten spegling där också, i den fuktiga sanden. Det är väldigt mörkt i det högra hörnet här. Jag ska lägga lite mer börnstenar där i hörnet. Det har torkat och har bleknat, då blir det för ljust. Sådär, nu börjar det här bli klart. En liten klick till här nere bara. Så ska jag känna mig nöjd med det här. Ska vi se hur det har gått för de andra som har målat här idag. Precis här och här ställer jag mig. Men sen när jag håller på att kladda då. Det är det där jobbet där. Det där ska vara ljust. Smyger med det här. Och här är alla våra 4 bilder som vi målade idag på Sankta Eulalia stranden.